Hej allihopa! Så idag är det en annan uppdatering, Osas uppdatering. Och jag har ju självklart med mig min kära vän. Du, fast inte som vanligt någon annanstans. Ja, men precis. Och just nu är jag ju på hemsidan också, för en gångs skull. Ja. För jag var ju tvungen att kolla in vad är det som händer här idag, för jag vill se dem. Två stycken saker händer idag. Vi går först in här. Hafflingen. Hafflingen. Den är så fin. Jättesöt. Men också glad Pride-månad till allihopa. Ja. Det är helt enkelt Pride-month. Så hashtag Pride-month. Som det står här. Idag inleds det. Hashtag Pride Month. Det firar vänner och kollegor. Även i HBTQA. TQIA community. Vi är stolta den här månaden och alla andra månader. På Star Stable Entertainment välkomnar vi och hyllar alla människor oberoende av ålder, förmåga, ras, nationalitet, könsuttryck och identitet, sexuell läggning, religion eller övertygelse. Jättebra. Vi vet att det vackra i livet är dess mångfald och vi hoppas att du är fylld av stolthet över vem du är idag. Och det ska alla vara, tycker jag. Om du vill delta i vårt firande online så startar vår årliga regnbågsfestival den 8 juni. Yay! på Jovik. Kom och uppleva hashtag Pride Month i Starship Online med oss. Det kommer jag sova med på. Okej. Men i alla fall, hafflingen. Tillbaka till hafflingen. Hafflingen är en ras som utvecklas i Österrike och norra Italien. Med rötter som sträcker sig tillbaka till medeltiden. Dagens hafflingehästar härstammar alla från en och samma stamfader. Folie. Som föddes 1874. Den tåliga hafflingen avlades från början för att användas i bergig terräng. Men användes ibland också som militär packhäst. Jurvikiska uppfödare vill se ett lyckligare liv för sina djur och hoppas att du förälskar dig i dessa skönheter. Det här är en stabil häst med ett vanligt, så jag säga, med vänligt temperament som är perfekt för många discipliner, inklusive västernridning, dressyr, banhoppning, working equitation och vagnkörning. Det här gör den till en perfekt följeslagare på alla dina äventyr i Djurvik. Då är det. Ja, man kan ha här också en annan hashtag om ni vill det. Hashtag Heroic Halflingers. Okay. Den nya rasen är då självklart kolla på den här. Alltså. Den uppdaterade halflingen. Den behövdes ju faktiskt. Men no offense till den gamla. Men det behövdes. Det behövdes. Ja, det behövdes. Den finns i Fort Pinta. Eller en häst finns i Fort Pinta. Och resten hittas nere vid ridhuset. Eller påstår det, men jag tror inte på det. Så jag tror det är vid det du sett. Men du får taket fortfarande. Ja, vi får testa det. Den kostar 900 starcoins. Oops. Ja, punk. Nej. Man måste vara level 11 för att kunna få den. Och det finns 6 stycken färger på den. Och alla kommer ju kunna skaffa den som är i Fort Pinta då, helt enkelt. Är du? Mm. Ja. Manstilar, ja, det finns en kort, en rak och en diamantflätad. Och sen så har vi ju två andra, alltså vad ska man säga, de har anlett igen. Telina och Campos, som jag kallar för fiskhästarna. Är tillbaka och de stannar på land, stackarna, i 5 veckor.
Jag tänker att de vill ha lite vatten också. Och försvinner i samband med onsdagsuppdateringen den 6 juli. De finns vid Fort Pinta strand, alltså nere där vid... ja, vi visar er sen. Och blir ett in för 8,50 starcoins. Det blir jävligt dyrt. Ursäkta mig. Campos är en lugnande häst och den perfekta partner för en nervös ryttare. Det är dock galet beslutsamt och du hittar aldrig en lika envis häst som Campos. Tellina skimrar som en pärla och älskar allt som blänker. Deras skarpa syn är till stor hjälp vid skattetande. Men även om du alltid letar efter nya glittrande saker så är det väldigt lätt distraherade. Och självklart har vi The Race. Kul för mig att kalla det för Rory. The Race är tillbaka. Så ja, helt enkelt, om du vill ha en liten race som flyger bredvid sig, vad dumt det låter. Så är de också där. De kostar 400 starcoins. Men det finns ett paket om du behöver starcoins. Så finns det ett paket som nu är för antingen 2000 eller 5000 starcoins och så får du de här. Så ja, det kan man ju också göra så att du kör för dem i spelet och sen behöver du starcoins. Det har jag gjort några gånger så det är lite dumt. Då har man två stycken av samma djur och man bara, varför behövde jag det här? Ja, jag vet. Sen har vi också bonusbutiken. Woohoo! Ja! Det finns Amiralens dressyrsadel. Ja! I bonusbutiken så är du Star Rider. Gå och ta den. Och nästa vecka kommer den färgstarka festivalen. Jag var tvungen att säga det bara för att jag är så excited för den. Ja, det ska bli jättekul. Ja, festivaler älskar det. Ja, nu hoppar vi in i spelet. Och här står det ju då att Jovix Halflingar har fått en liten touch-up så att säga. Och Tellina och Campos är tillbaka från havsdjupet. Okej, så de har varit i havet. De är på land en stund till. Och vi får ändå inte simma med dem. Jag tycker det är så... Ja, eller hur? De är fiskhästar och vi får inte simma. När de kom då tänkte jag äntligen liksom en häst så att vi kan gå ut i vattnet för att slippa hoppa tillbaka. Och så fick man inte det. Jag var så besviken. Men, eller hur? Jag håller med. Det skulle vara supercoolt om det gick liksom att simma åtminstone över Silversångfloden med dem. Ja, men det är... Ja, nej. Okej, men här är jag i Druidfalocken där jag lämnade bara för att jag tränade lite här med min unga... detta är min sköthäst Viggo. En ung häst som är lite busig av sig så vi får ta det lite lugnt. Okej, okay, men ska vi mötas i Fort Pinta då? Det blir väl bra. Ooh, det här blir kul. Första gången jag ser dem. Ja. Spännande. Okej, jag kommer ju köpa en. Alltså, nej. Där du och tippar. Har du sett min fina sköntest? Ooh, vad fin. Ja, Viggo. Ja, gull. Ja, nu kan jag igenom det. Ja, så kan det gå. Jag trippar efter dig. Här har vi den. Åh, så fin. Okej, just det. Jag kan ju visa så här nu. Oh my god. Kolla på den. Den är jättesöt. Det är så bra det att man kan snurra på den också. Så fin. Skritten. Åh, vad gullig. Traven. Den galoppen gillar jag faktiskt, korsgaloppen. Galoppen också fin. Ja, den var jättebra. Den är jätte... Den är jättebra. Traven var jag lite sådär... Med huvudet blev jag lite irriterad. Men annars var den fin. Jag skulle vilja titta närmare. Jag tycker den är... Ja, man vill typ zooma in. Men titta, åh, vilka söta ögonfransar den har. Jag ska byta man här, ska ni se. Det här är ju den som den har nu. Den kan ha så. Den kan ha den här flätan, så himla fin.
Och den kan ha så isär. Hallå. Men den är supersöt. Den kan ha knoppar. Och då får den knoppar så får den fläta i svansen. Får den? Åh. Så kan den, och samma sak om den har sådana här liggande flätor. Vad fint det var. Det var sådana här tjocka flätor som... Det är jättefint. Men jag kommer ju dock kolla på alla, för jag vill ju kolla på alla färger. Detta är en färg. Ja. Vi ska ju till ridhuset också. Men först ska vi faktiskt visa er vart Campos och de står. Ja. De står här nere. Någonstans. Är du ute någonstans, eller det låter som det är mycket typ hej och... Min? Nej. Jag sitter verkligen inne i ett rum. Eller är det min? Jag hör ingenting. Jag hör lite fiskmås där. Ja, nej, men alltså det är mycket av... typ som en sådär, du vet, en sån här gammal typ sån här varningsapparat när man typ bara... Nej, jag hör inget sånt. Vad roligt. Ja. Du är säker på att du inte har en varningsapparat? Jag är helt säker på att jag inte har en varningsapparat. Okej. Papegoja är inte på den här våningen. Annars är det en bra varningsapparat. Just det, Laila har en papegoja. Jättehäftigt. Jag vill se, de är väl här borta, va? Fan att de var här. De var här sista då. Så såg de här någonstans. Där borta är de, jag ser. Ja, där var de. Okej, här svävar de här... Vösen. Här har vi dem. Och här har vi Campos. Atelina. Kan man se... Då kan man också se. Så. Här har vi Campos. Toggle Magic Coat står det här. Men som sagt, jag äger redan de här och har fortfarande inte levlat upp dem. Nej, jag skulle säga jag har samma. Det... Ja, jag har det problemet. Så... För, ursäkta mig, Campos och Tellerna, men ni står i stallet. Ni har massa vatten dock, det är inga problem. Men jag är inte inte 100 heller. Jag vet inte. Alltså jag har ju använt dem så här som utklädningshästar. Och nu ska vi vara någonting. Typ. Ja, men precis. De finns ju som vanligt också. Så här ser de ut. Så ser Tellerna ut om hon inte är magisk. Så. Och sen Campos ser ut så. Så Campos tycker jag är väldigt fin när han är så magisk. Campos är fin, men Tellina ser... Jag vet inte, det ser inte ut som en häst. Det ser fortfarande ut som en magisk häst. Ja, men alltså, det är typ... Vad händer med manen där? Liksom? Jag vet inte om det är konstigt. Den ser lite... De är lite för onaturliga för mig. Ja, för... Alla pet, så att säga. Ja, men precis. Det är samma sak som den här skeletthästen från... Halloween. Ja, det finns en skeletthästen och när man byter den till man kan inte rida runt på skeletthäst nu, känner jag. Så då byter jag den till vanlig, om man säger så. Men den är inte vanlig. Nej, precis. Den är liksom typ randig på något jättekonstigt sätt. Den är inte vanlig randig. Nej, alltså jag tycker bäst om när de magiska hästarna som verkligen, när de är omagiska så funkar de som en vanlig häst. Precis. Man kan inte tänka så här, åh vad det är för konstigt. Ja, men typ som drakhästarna, de är ju jättefina. De är ju friser egentligen. Ja. De är jättefina. Ska vi se, då åker vi till vad ska vi, ridhuset. Yes. Jag hade gissat på Veildale eller Fairgrove för de här. Väl hur? Lite så. Ja, eller kanske Dandal. Ja, Dandal står väl de andra? Va? Jag vet faktiskt inte var de står, måste jag erkänna. Jag tror de står i Dandal. Ja.
lite osäker. Vi ska kolla på de nya i alla fall. Och sen så ska vi, jag beslutar mig för vilka jag ska köpa. Jag kollade lite sneak peek på dem. Jag kan inte. Jag kan bara inte liksom vänta. Så jag måste ju liksom. Oj, varför står de åt det hållet? Det var konstigt. Va? Okej. Okay. Ja, det, ja, men i och för sig, de här står också med rumporna mot. Mm. Ja. Men det var för att man skulle kunna se ansiktet och svansen inte är lika viktig. Ifall man skulle gå runt. Men nu har vi alla såna här. Just det, nu behöver vi bara klicka på en, ja. Ja, precis. Tänkte inte på det. Så här har vi en. Där har vi en. Nu har vi ju sett dem. Jag kollar på färgerna nu. Visserligen kan jag bara gå in på en och så kan jag kolla färgerna typ nästa. Ja, oh, skönt. Där är en. Där är en. Och det är typ ingen skillnad mellan dem. Vad jobbigt. Är det ingen skillnad mellan dem? Vad säger du? Vissa är det. Alltså du vet, de här ljusa. Det är ju jätte... Två av dem är jättelite skillnad mellan. Oj, oj, oj. Det här blir svårt. Alltså, jag väljer mellan två nu. Den mörkaste eller den som är allra sist. Ja, jag är lite inne på den som är sist. Men jag vet inte. Jag ska gå och titta på den. Det är nog den här. Den var ju sjukt söt. Men det är ju den du får pinta, tror jag. Vilken? Den som är sist? Nej. Eller vad? Nej, den andra. Nej, just det. Nu har jag ju klickat på dem. Så nu är det ju fel färg på den här. Nej, men alltså, om du går in i den här själva... Om du bara klickar på en av hästarna. Ja. Så kan du gå in och så kan du kolla där nere. Längst ner så kan du bara dra fram och tillbaka så har du alla färgerna. Jo, jag vet. Men jag vill titta på dem. Ja, så. Okej, häng med. Och när man klickar på en så får den ju den färgen. När man ja, det är det enda de behöver fixa faktiskt. Mm. Nej, men det är den här. Det här var svårt. Eller... Nej då. Där kommer någon med en gammal tyckte jag fast som försvann. Eller den. Jo, det som jag skulle undra lite över är storleken. Hur är den i förhållande till andra hästar? Bra fråga. Jag har ju ett engelskt sullblod. Den är lite mindre. Den är lite mindre än Pasofinon. Här är engelska fullblodet. Engelska fullblodet är ju större. Ja. Eller jag högre, tänkte... om man säger så. Den är ju... Engelska fullblodet vara... är ju tunnare, om man säger så. Men det är högre. Och så står här en arab. Funderar sig om de är ungefär lika höga. Araben är nog högre också. Pyttelite, men inte mycket. För att jag är också högre än araben, pyttar lite. Så araben och den är nästan lika höga. Men de har ungefär, alltså araberna är inte så höga i verkligheten. Det här är en fjording. De borde vara ungefär samma höjd som fjordingar skulle jag tycka, eller? Ja, men det är de nog kanske. Mm. Och den borde vara större än Gotlandsrussen i alla fall. Nej, oj. Nu. Ja, ska du köpa en eller? Ja, det ska jag. Jag ska hitta vilken färg. Åh, det här var ju jättesvårt. Mm, det var. Åh, gud. Det är nästan svårare när det är så här lite skillnad på dem. Men, ja, verkligen. Åh, herregud. Vilka ska jag köpa? Hjälp mig. Jag har samma bekymmer. Och sen så skulle jag ju helst velat se den i Fort Pinta samtidigt och jämföra. Okej, men om jag bestämmer den för dig så bestämmer du den för mig. Nej! tänk om du hatar den som jag bestämmer. Ja, för det gör det ingenting. Jag köper säkert den till då. Okej då. Men du kan säga, du gillade de två i slutet vet jag, så jag bestämmer den av dig.
Och du, kan, du bestämmer vilket som helst, bara för jag kan inte bestämma mig. Ja, nej, men nu hade jag börjat titta på en av de här med ljus mage. Det är nummer två här som har en ljus mage, tyckte jag var väldigt söt. Ja, och jag kollar på tvåan och trean. Jag kollar också på den. Jag kollar på tvåan. Men då och köper jag. Jag köper tvåan till dig då. Okej, okay, jag kollar på tvåan och trean. De är ju jättelika. Ja, men den tvåan har lite mer ljust på magen. Ja, men trean är ju lite speciell. Det ser ut som man har typ contour runt ögat. Och titta, men det missade jag. Jag tittade, men gud vad gulligt. Ah. Ser du? Oh, han har vita ögon frans på vänster. Eller på båda. Nej, men köp trean du. Ska vi båda köpa trean? Det gör ju ingenting. Vi kan ha twins. Vi kan ha twins. Eventually. Okej. Okay. Så. Ärlig. Köp häst. Är du säker på det? Ja, jag är säker. Jag kommer skicka en till stallet på grund av att jag vill inte... Jag har inga... Ajö, fin. Jag älskar. Möblen var ju jättegullig. Ja, åh. Till stallet. Bara för att annars så du vet det här med... kläderna. Precis. Så ska jag se. Okej. Då. Vad var det med då? Ja, du rider på din. Man kollar där. Yep. Så fin. Åh, så söt. Det är gullig. Åh, vad gullig. Den var fin den morgonen också. Jag hade en vanlig på min. Ja, jag kunde inte motstå alla flätorna. Jättefin, ja. Vad ska jag säga? Jag tänkte vi kunde åka till Morland. Jag bor ju inte där längre, men... på grund av att vi måste ju ta den här sadeln. Just det, sadeln. Den blir bra. Den här manen ser ut som så här makramé-grejer som fanns för. Kanske man har fortfarande nu så här flätade korgar och sånt. Jaha, jag tyckte det. Alltså, du vet, när man en sån här filt, du vet, när man typ håller på och, nu ska jag bara hitta målen. Typ sticka en sån här lite större filt, du vet. Mm. Ja, eller vad man nu, om det kanske inte helt stickar, men ändå. Blir det... Man gör en filt, okej. Okay. Ja, man gör en sån här större filt med hål i. Så tyckte jag det såg ut. Mm. Det kanske vi gör också. Mm. Nu ska vi se vad vi får för sadel. Ja, nu håller jag på att gå in i stallet, bara känns så normalt. Men... jag bor inte här längre. Ska vi se. Okej. Okay. Går vi se. Ah! Ny sadel. Kan du sätta en sadel på hästen? Sadel lite rent. Se där. Nej. Ja, oh, är det... hade du inte tagit den ställe? Nej. Är det matchat? Åh, oh, snyggt. Ja. Det var inte så pjåkigt. Nej, faktiskt inte. Jag hade inga habrak i. Men det är tävlingsbart också både då, va? Oj. Jag tror det. Ja. Oh. Jajamän. Se där. Och här borta har folk samlats med lite olika haflingar. Har du sett? Ja. Det är en klubb. Nej, olika klubbar. Ja, nej, det, ja, jag vet det. Vad fint. Ja, det var fint. Ja, men... Haflingereklam. Ja, precis. Reklam för den nya haflingen. Har vi missat någonting nu? Då sitter jag på en engelsk blod. Har vi missat någonting? Ja, det vet jag inte. Vi har sköljt in en ny haflingen.
alla olika saker vi har köpt haflinge. Precis. Vi har kollat in Campus och Telina. Ja. Yeah. Och så har vi hämtat sadeln. Hämtat sadeln. Så nu är vi ju bara exalterade för nästa vecka. Ja. Varför då kommer festivalen? Det ska bli jätteroligt. Tror du, kommer det att vara? Kommer det molnriket att vara med, tror du? Eller är det, nej, det vet vi inte. Jag tror att det kommer. Alltså komma om inte annat. Mm. Bara för att det stod någonting om det så här. Alltså, mm. jag tror att det kommer vara alltså typ molnriket en vecka och sen så kommer typ regnbågen. Så det kommer vara mycket Jaha. Sånt. Mm. Så det kommer vara mycket sånt som kommer. Ja. Men det är kul. Ja, det är jättekul. Jätteroligt. Ja. Nej, men vi får väl tacka för oss denna gången. Och Happy Pride Month, får man väl säga. Ja, jag säger mig grattis. Eller säger, vad säger man på svenska? Jag vet. Grattis på Pride Glad, månaden. Säger man väl. Glad Pride månad, okej. Okay. grattis att det är Pride månad. Glad Pride månad, det ska bli jätteroligt verkligen. Gud vad jag hör på mig själv, men nu får jag ge mig. Håll dig still. ja, nej, men det var det. Okay. Ha en jätterolig uppdatering. För du köp fina hästar, hej då. Ja, precis. Hej då.